Hej fotbollsdrömmar! Jag är tränare för Stenstorps IF Flickor 0103 och min dröm är att få ta med mig mitt lag och träffa spelarna i IFK Göteborg och se en match på Gamla Ullevi. Jag är alltid lite nervös innan, speciellt där på hemmaplan. Det går över när man väl kommer ut där. Hur brukar ni ladda upp inför en match? Jag tror inte det är några som har samma uppladdning. Vissa kör sitt race med musik och när de ska äta och sova och sådär. Vad är ert högsta mål inom fotbollen? När jag var i eran ålder så var min största dröm var att få spela Allsvenskan först och främst. När ni spelar matcherna, brukar ni tänka bort publiken då eller? Nej, det är klart man är fokuserad på matchen, men man hör ju lite, men inte alls lika mycket som man hör när man är på läktaren. Utan man är så pass fokuserad på matchen. Det har varit en väldigt bra dag. Ja, men vad kul. Vi fick veta väldigt mycket om spelarna i början. Ja. Fick vi intervjua dem och ställa lite frågor. Ja. Så vi har också lärt oss en del. Mm, och vi har fått se mycket.